dag i Teletubbyland hade Dipsy fått en julklapp. Julklapp, julklapp, Dipsy har julklapp, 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 Dipsy har julklapp, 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 Dipsy har julklapp, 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 Dipsy har julklapp. Julklapp. Julklapp, julklapp, Dipsy, julklapp, julklapp, julklapp. Julklapp, julklapp, Dipsy har julklapp, julklapp, julklapp. Julklapp, julklapp. Dipsy bestämde sig för att öppna sin julklapp. Julklapp, julklapp, Dipsy har julklapp, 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 Dipsy har julklapp, julklapp. Julklapp, julklapp, Dipsy har julklapp. Det var en smällkaramell. Smällkaramell, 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 Dipsy har en smällkaramell, smällkaramell, Dipsy har en smällkaramell. Dipsy var mycket nöjd med sin julklapp. Smällkaramell, smällkaramell, Dipsy har en smällkaramell. Smällkaramell, smällkaramell, Dipsy har en smällkaramell. Dipsy gick för att hitta någon som kunde hjälpa honom att dra i smällkaramellen. Ja, smällkaramell. Smällkaramell, smällkaramell, Dipsy har smällkaramell. Lala, ja! Lala, titta. Dipsy, är det? Smällkaramell. Smällkaramell? Ja. Dipsy har smällkaramell, Dipsy har smällkaramell, Dipsy har smällkaramell. Dipsy bad Lala att hjälpa honom att smälla karamellen. Lala, hjälpa Dipsy. Ja! Dipsy och Lala drog så hårt de bara kunde. Ja! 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 Dipsy och Lala var inte starka nog för att smälla karamellen. Dipsy och Lala inte starka nog. Så de gick för att hitta någon som kunde hjälpa till. Ja. Titta. Titta. Dipsy och Lala frågade Tinky Winky om han kunde hjälpa dem att smälla karamellen.
Tinky Winky, hjälp oss, snälla smältkaramell. Ja! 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 Tipsy, Lala och Tinky Winky drog så hårt de bara kunde. Ja! Dra! Ja! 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 Tinky Winky, Dipsy och Lala var inte starka nog för att smälla karamellen. Tinky Winky, Dipsy och Lala var inte starka nog. Så de gick för att hitta någon mer som kunde hjälpa till. Tinky Winky, Dipsy och Lala frågade Po om hon kunde hjälpa till och smälla karamellen. Po hjälpa smälla karamellen? Ja. Ja! Dipsy och Lala och Tinky Winky och Po drog det hårdaste de kunde. Och vet ni vad som hände? Teletubbisarna tyckte jättemycket om smällkaramellen. Teletubbisarna tyckte om smällkaramell. Teletubbisarna tyckte om smällkaramell. Och teletubbisarna tyckte jättemycket om varandra. Jättekram! Jättekram! En dag i Teletubbiland kände Dipsy för att pilla lite. Hej, hej! Pilla lite. Oh.
En dag i Teletubbyland hade Tinky Winky fått en julklapp. Tinky Winky julklapp! Tinky Winky julklapp! Titta! Tinky Winky julklapp! Tiki wiki you club, tiki wiki you club. Tinky Winky öppnade julklappen. Tinky Winky öppna julklapp. Är det?